Tänk dig att figurerna fortsätter på det sättet som bilden visar. Hur många punkter finns i den? Så ser du att det första, det finns två stycken. Okej, två stycken här, sex stycken här och vi har 12 stycken här. Men om man tänker så, två kan vi skriva som 1 multiplicerat med 2. Här är det 2 multiplicerat med 3. Här är det 3 multiplicerat med 4. Så fortsätter det. Kom ihåg att det är figur 1, så vi kan skriva redan där. Figur 2, figur 3. Om det är en då, och det måste vara en först, därför att de här är lika. Figur 1 här, figur 1. Figur 2, figur 2. Figur 3, figur 3 där. Men däremot, det nästa multiplicerar med. Då har vi en till. Så har vi en plus ett. Okej, därför att ett plus ett är ju två, som vi ser här. Två plus ett är ju tre. Så den här kan vi skriva egentligen, om vi multiplicerar in den, så har vi en upphöjt till två, och därmed en. Så, tionde figur, då har vi kanske det är lättare att vi skriver på 10 multiplicerat med 11. Alltså det blir det en till. En högre än en, om man säger så. Och det är ju 110 punkter. 100, så har vi 100 multiplicera med 101. Så har vi 10100 punkter. Teckna ett uttryck för antalet punkter. Jag har gjort redan. En multiplicera med parentes n plus 1 eller en upphöjt till 2 och därmed 1.